kliva sig upp till Stig nu och han bygger sina egna möbler. Han är en slöjdare och byggare och snickrar grejer hos sig. Ja. Riktigt spännande sort. Ska bli kul att se. Ja, det stiger på. Stig, stiger på. Ja, ålder för sjön. Slöjdar Stig. Mm, vi ringer på och går in. Vi ringer också. Absolut. Hallå Stig! Ja, hej, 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 hej! Björn, hej! Björn, Stig! Hej. Ja, här bor du. Här bor jag. Mitt inne i slöjdsamhället. Är du som är pappa till de här grejerna? Ja, ja, det är egenhändigt hemmagjort bygge. Och den där tavlan, ja, till exempel. Och det man riktigt började med, det var den här kistan som jag gjorde när jag gick i femte klass. Aha, i skolan. Ja, ja, precis. Så har jag gjort bordet här, bokhyllan, telefon och klockan. Oj, du har en specialbygge här också. Och här har jag specialbygge som jag har gjort. Vad är det, kallar du det där för någonting? Det är något mitt emellan cello och nyckelharpa. Du, det här är gjort i furu eller? Nej. Ja. Och här bak i det är rönn. Det är rönn. Och det här, det är fura. Ja. Och halsen här är också, ja, det är ett stycke det här. Ja, det är ett stycke alltihopa. Det brukar ju vara en sån här snäcka på längst upp. Ja. Men då tänkte jag att det är ju en violin, så då gjorde jag en viol här. Åh. Oh. Lite grann. Lite genomtänkt. Så att, ja. Men hör Lasse, då tycker jag du ska ta och prova den här. För du kan ju ändå det här med strängar. Många strängar på sin dyra. Men ja, kör du. Vi kan väl få något ljud i den i alla fall. Mm. Låt oss höra. Ja. Eller så struntar vi i det. Va? Hallå? Du, tycker inte... Oh, vi ställer undan den. Den är jättesnygg att titta på. Visst, den är säkert bra att spela på, men... Du, det beror på vem som håller i pinnen. Okej. Okay. Då tittar vi runt på mer grejer vill som inte man har du ska, gjort. Du vill inte... Jag kan spela. Nej, jag är... Okej, du är nöjd. Trumpet. Okay. Det är ett schackbräde jag har gjort. Fantastiskt. Och jag använde blåfura som det svarta och kärnfura till det vita. Det är kungen, skogens konung, ja. Och damen fick bli älgkon, ja. Och löparen vargen, och springaren lodjuret, och så har vi älgtornet längst, ja, ut. Ja, det var ju fantastiskt. Och här har vi en känd bonde. Jaha. Och här tänkte jag, då gör jag en kopia av mig själv. För han var bonde och jag blev inte bonde, och så var vi lite tvärt emot varann. Okej, okay. Det där är väl ändå ett skrivbord från Eleganten? Ja. Ja. Då hoppar vi det. Och här har jag även tagit bort benen på sängbordet så att man inte ska göra illa sig. Hade du i köket också grejer? Ja, det har jag. Du går in och kikar lite grann. Ja. Här har jag gjort kökssoffan. Och den har jag gjort lite speciellt. Så, och bordet har jag gjort av stolarna till. Och, ja. Och det här är gjort av, ja, det är bra underrede, för man kan ju ställa stolarna vart som helst, och när man sätter sig så har man inga ben i vägen. Då har jag gjort speciella kuddar. Har jag gjort den precis i rätt längd. Fötterna tar emot där kanten. Och så har man rätt lutning på armstödet så att man inte behöver lägga onödigt många kuddar under. Den här soffan har du i alla fall inte gjort själv? Nej, det har jag inte gjort. Det är någonting som du inte har gjort själv? Nej. Jo. Det är skinnsoffan. Det är skinnsoffan, ja. Men du, om det nu är så att du vinner den här tävlingen, ja, då vinner man en jäkla massa pengar. Ja. Vad ska du göra med alla dem?
Då kommer jag nog att skaffa mig en egen verkstad. Oj, det var bra. Det verkar du behöva. Nu i och med att du inte har någonstans att stå. Ja. Då hade väl det varit jättebra. Ja. Ja. Sådär Lasse. Då har jag varit hemma hos Stig. Vad tycker du? Jo, jag tyckte det var bra. Ja. Schackbrädet tyckte jag om. Det var mycket. Ja, jag tyckte det var bra. Han har snidat och haft sig och räknat. Jag tyckte om kökssoffan, den här längden där och armbågarna. Och... ja, så du kan ligga och vila. Ja. Och sen ljuvmusik uppstod ju. Nu åker jag hem. Det är jättebra alltså. Att du inte börjar på cirkus. Så. Det är vackert, eller hur? Mm. Jag tror inte du...